Ja, hej och välkomna till det andra avsnittet av Studio Webbdagarna. Det här är programmet där vi på Internet World försöker förlänga dialogen som vi har på vårt event Webbdagarna. Nästa gång vi träffas IRL så att säga är den 3-6 mars i Stockholm. Men innan dess så träffas vi här på nätet. Och idag är det jag, Ada Fredelius, och min kollega Fredrik Wass från Internet World som kommer hålla i sändningen. Och Fredrik, du kan väl börja med att berätta, vad har hänt sen sist? Sen sist har det hänt ganska mycket saker. Jag ska säga att senare i programmet så kommer vi prata med Britt Stakston som är vår gäst. Hon är PR-konsult på JMV och välkänd för de flesta som följer utvecklingen inom sociala medier i Sverige. Även medlem av Digitaliseringsrådet, och det ska vi prata lite med henne om. Och i veckan tycker jag att det har hänt ganska många spännande saker. Till exempel har ju tjänsten Uber lanserats i Sverige, eller i Stockholm framförallt. Och det är ju någon form av premium taxitjänst där man använder en app för att beställa en bil som till utseendet är lite av en limousin, eller den är i alla fall anonym. Okay. Och inte nog med det, man kan även betygsätta föraren. Föraren kan också betygsätta sina kunder, och ja, det här företaget etablerades i San Francisco från början och nu sprids det över världen. Och kommer till Stockholm. Så det kan bli intressant att se. Det är lite som en ny aktör inom taxiverksamheten med en stark digital koppling. Ja, man tänker att man sköter sig när man åker med dem också. Ja, verkligen. Ja, en sak som också har hänt den här veckan är ju, jag tänkte ta ett exempel med en tweet som jag har läst som hade retweetats 442 gånger. Och den var någonting i den här stilen. Det känns rimligt att det är lättare att få sms-lån än att köpa en sms-biljett. Och det handlar givetvis om att nu har Stockholms lokaltrafik och en massa andra olika lokaltrafiksorganisationer drabbats av de här nya EU-reglerna som gör att man inte kan sälja sms-biljetter hur som helst. Det är en djungel kan man nästan säga. Det är en djungel, helt klart. Mm. Det är regler som vi måste följa, och å andra sidan så undrar man om det inte finns nödigare lösningar. Mm. Fail för sms-biljetterna, känns det som. Vi kommer återkomma till det, kan jag säga. Ja, precis. Vad som också är intressant tycker jag, det är ju den här debatten om näthat och alla påhopp som drabbar framförallt kvinnliga debattörer på nätet. Och Uppdrag granskning ikväll kommer handla om det. De har, jag ska inte säga att de har läckt, men de har lagt ut några filmer som många har delat. Och det är intressant att se hur just den här debatten om näthat är ständigt återkommande. Vi på Internet World har ju bevakat det i flera år, och det är liksom några gånger om året så blossar den upp igen, och nu är det liksom dags för nästa vända. Nästa omgång, ja, och varje gång det diskuteras så blir det ju också fler arga kommentarer angående, ja, att man diskuterar det. Vi ska prata mer om debattklimatet på nätet med Britt Stakston sen. Ja, det kommer vi göra. Ja, sista grejen som jag vill uppmärksamma är hackerattacken mot New York Times. New York Times hade en artikel om den tidigare kinesiska premiärministern Wen Jiabaos stora tillgångar utomlands. Han och resten av kommunistpartiet sparar givetvis inte sina pengar i Kina. Det var inte populärt. Kinesiska hackare hackade sig in bland annat i konton som tillhörde de två Kina-korrespondenterna. Så ja, vi får se hur det fortsätter. Eventuellt så kommer det här nystas upp mer. Mm. Ja. Det var väl det som hade hänt nu. Då ska vi faktiskt ta upp ytterligare en sak som har hänt i veckan. Och det är i San Francisco där Macworld-mässan pågick alldeles nyss. På plats i San Francisco så har vi vår medarbetare Jasmin Tilles. Och hon har träffat Paul Kent som är chef för Macworld Expo. Would you please give me a brief overview of the Macworld iWorld event? Macworld iWorld, now in its 29th year in San Francisco, brings together Apple product fans, developers, app developers, accessory developers, utility developers, and experts from all over the world. There were some new events this year. Did you feel like they were successful? Yes, absolutely. We held an iPhone film festival, works of video that have been and film that have been created entirely using the optics of an iPhone or an iPad and edited on an iPhone or an iPad. That was very successful. We held a national, here in the United States, a national band competition for musicians who are using Apple technology in the production or performance of music. And we also had an iPhoneography event, the emerging art of iPhone photography. We had a full-day event, we had an art gallery, several breakout sessions. That was one of the major themes of the show this year. Great. I'd like to ask you some questions about Apple. How do you think the absence of Steve Jobs has affected Apple? Well, I don't think that we have seen it yet. I mean, Apple's doing wonderful. I mean, their last quarter is the largest revenue quarter of any public corporation ever.
right? So Apple's doing very well. But, you know, they lost a visionary and a leader. And even though the company is in wonderful management hands, it'll be the next time that Apple needs to announce something new that they need to convince us that it's revolutionary. That's when the test of how much they'll miss Steve Jobs is, when they go into a new category or a new sector. So what do you see in the future for Apple? Like I said, they're doing wonderful. They're still very committed to the user experience. They still innovate, and you know, their products are so well loved. The company is so well run. They're in a wonderful position right now. Competition is getting much stiffer, but you know, they still are committed to making sure that customers love their products. And every time they put something out, it seems to be regarded very well and sells very well. So they'll work on the differentiation and the you know, the market segmentation. I think they're going to be great for a long time. Great. And last question: which one is your favorite Apple product? Right now, I'd say the iPad mini. I mean, it just feels amazing in your hand. It seems to be the right size for a tablet. It seems to be the size that works best for mobility and for all the various things you want a mobile device that's bigger than a phone to do. So the iPad mini is really rocking my world now. Thank you, Paul. Ja, där hörde vi Jasmin Tilles från Internet World direkt från USA. Nu har vi Britt Stax med här i studion. Välkommen. Du är PR-konsult på JMV, du är med i Digitaliseringsrådet, du har under flera års tid varit väldigt engagerad i diskussionen kring nätfrågor i Sverige, kan man väl säga. Mm. Och nyligen så var du med i Göteborg och var inblandad lite, eller inte inblandad, men du hanterade frågor kring de här Instagram-upploppen där. Mm. Vad var det som hände? Kan du berätta mer om det? Ja, min roll på plats var ju att finnas där för att kunna svara på de frågor som föräldrar och elever kunde ha efter de olika hatsajter som hade blivit, där man alltså hängde ut elever och hade väldigt grova kommentarer och förtal, och så blev det en reaktion mot det, ja, som ju ledde till alltså fysiska protester mot att det här faktiskt sker. Och blev en väldigt ryktesspridning mellan eleverna också. Det fick ju en av effekterna att en av de aktuella skolorna till och med stängdes. Och när den öppnade sen så valde man att ha en stor beredskap med allt det som man behöver i ett sånt läge. Fryshuset var på plats och en mängd andra insatser. Och så adderade man även någon som på plats kunde ta diskussionen kring nätet. Ur alla möjliga perspektiv, rent tekniskt, hur blockar man någon? Men också lite mer filosofiska, spännande samtal blev det om vart är nätet på väg och vad är vår roll och vad vill vi att nätet ska vara och så. Vad tog du med dig hem, så att säga? Är det någon särskild som stack ut som du kände att du... Ja, det var väldigt, väldigt speciellt och väldigt förmånligt att få diskutera. Och att det handlar ju så mycket om att det som sker på nätet är ju ett resultat av problem som finns emellan människor på olika sätt och vis. Men det är också intressant att fundera på när blir ett vanligt tonårsskvaller förtal och kränkningar som då måste ageras på ett annat sätt. Och vad händer när det publika trycker på? När vi har ett stort antal medier på plats, vad startar det för upploppsmekanismer och så? Men den största saken jag bär med mig, det är faktiskt den resignation som jag ser runt hörnet hos unga om nätet. Mm. Så här, ja, men nätet är fullt av skit. Vad skulle du säga att var största skillnaden mellan de vuxnas frågor och attityder och ungdomarnas frågor när det gäller just de här? Nej, det vuxna är ju problemet att du så abdikerar ofta. Att du också, av samma anledning som de unga, att man inte förstår att man faktiskt förenas i att inte vilja ha med all den här skiten eller hatet som uttrycks på nätet och sprids fort att göra. Mm. Vuxenvärlden och media beskriver ofta som om det här är totalt naturligt och någonting som man som ung vill leva med. Men så är det ju inte, utan här möter man ju unga människor som ganska naturligt efterfrågar varför finns det inte mötesplatser på nätet där man inte får vara anonym och där det inte är okej att ha för lättklädda bilder för att på något sätt hitta ett sätt att hantera det. Och därför handlar det ju om att mötas. De vuxna behöver sluta vara rädda för nätet och de unga behöver ju också stöd i att förstå att nej, men så behöver det ju inte vara. Nätet behöver ju inte vara fyllt med skit. Vi bygger det ju tillsammans. Ja, men vart skulle du säga att de unga håller hus på nätet idag? Om de inte, som vi nu har läst på ganska många håll, inte gillar Facebook och kanske inte får vara med på Instagram, även om de nu är det i alla fall. Vart söker de sig?
Och ja, men det ser ju väldigt olika ut, och jag tror att man absolut fortfarande är på Facebook. Det är bara att man inte är publik. Men man använder det som chattverktyg. Man har stängda grupper för inom speciella intressen eller inom en klass och så vidare. Att Facebook är fortfarande en infrastruktur på det sättet. Jag tycker ju inte det intressanta är vad de unga hänger. Och där, det handlar ju inte om att alla vuxna ska vara på de platserna heller. Men man ska förstå vad som sker och vad som lockar med olika plattformar. Och att inte, det är ju, jag skrev någon post om det här, att Facebook är ju en infrastruktur. Och Facebook har nog aldrig varit den coola klubben som mormor plötsligt kliver in på. Men man har även på Facebook haft sina strategier över när man möts och faktiskt fikar på den här platsen. Ja, ibland vill man ju träffa sin mormor. Exakt. Digitalt. Och ibland går man på en annan gata. Samhället i övrigt kan man säga. Ja, exakt. Men jag tänkte på det här med att du är med i Digitaliseringsrådet. Ja. Vad gör man där och vilka frågor ligger på bordet hos er? Ja. Nej, men Digitaliseringsrådet har ju varit ett antal rådgivare, jag tror vi är 18-20 stycken, som representerar olika frågor som är angelägna i relation till den digitala agendan, som ju handlar om hur Sverige ska digitaliseras. Och min roll har nog faktiskt mycket varit att komma med perspektivet, men hallå, politiken ska vi inte lösa allt. Utan även företagen och vikten av att kompetensutveckla till exempel i varje företag för att säkerställa att varje medarbetare kan lära sig läsa, som jag brukar jämföra det med. För det är lätt att man får ministertid och äskar pengar för sin egen verksamhet och att vi inte lyssnar på varandra. Det viktiga vore ju om vi 20 lyssnade på varandra och kanske ännu mer de som representerar stora organisationer och verksamheter. Men jag tror att det har varit ett värdefullt inspel till den digitala agendan. Och det som ligger framöver nu är ju, vi träffas inte så himla ofta, men vi finns ju där i relation till våra olika sakområden som vi är duktiga på. Och därmed har Anna-Karin Hatt som minister ett antal rådgivare hon kan vända sig till. Vi fick ju veta sist, det jag tror ligger väldigt mycket just nu, det är ju e-förvaltningen. Mm. Alltså allt ifrån spännande öppna dataprojekt till att också se hur man kan jobba mycket mer med digitaliseringen inom vården i stort. Om du tittar nu framåt närmsta året här, eller liksom, vilka frågor tror du vi kommer prata om vi syns här om ett halvår? Liksom, när det gäller just de här frågorna och nätet i stort. Mm. Vad är det som är liksom på agendan? Nej, men på agendan är ju definitivt det som, alltså hur hatet tar sig uttryck på nätet. Mm. Spännande frågor som också har med att göra om hur upplever vi kraften i det skrivna ordet på nätet. Vad är bara fet snack bakom tangenterna? Vad är reellt hot? Och vad blir konsekvenserna för de som möts av detta? Och ikväll har vi Uppdrag granskning, och jag tror att nu har vi kommit i klassisk kunskapsarbete på något sätt. Nu kommer det bli en otroligt bred stor medvetenhet om de här frågorna. Jag vill se att vi fokuserar på lösningarna. Vad ska vi göra nu då? Mm. Ja. Och där blir ju det här, du talade själv om civilkurage igår, såg jag en bloggpost, Fredrik. Det där tror jag är jätteviktigt, att vi i varje situation, när vi administrerar Facebook-sidor som företag, eller när vi är föräldrar, eller när vi är vänner, att vi faktiskt går in och agerar när man har en otroligt onödig hård ton ofta på nätet. Men det kan ju också kännas väldigt tröstlöst, eftersom man har en känsla av att hela nätet består av hård ton. Och det, precis, nu är du inne på den här tröstlösheten, en resignation. Det är ju den vi måste se till att ta oss igenom. Och prata lösningar och hela tiden också lyfta fram andra saker. Förstå konsekvenserna av, jag är jättekluven inför ikväll. Vad ger vi det här för legitimitet när vi börjar sitta och prata om mycket som är så ryggradslöst och fegt? Ja. Och plötsligt får det här nyhetsutrymmet. Gammal medielogik har väl alltid sagt att man inte lyfter upp hatbrott av precis den här anledningen. Och vad händer nu? Det här måste vi ta ansvar för. Det tycker jag vi alla har en jätteroll att göra som bryr oss om nätet. Ja. Okej. Tack så mycket, Britt, för att du kom hit. Ja, tack. Vi ska gå vidare. Vi ska tillbaka till USA faktiskt. Jasmin Tilles har varit flitig här från Internet Worlds sida. Och hon har träffat Internet Worlds
frilansredaktör och tidigare medarbetare Miriam Olsson Jeffrey för att kolla lite vad snackisarna är i Silicon Valley bland entreprenörer och i startup-communityt. Hej Miriam, vad gör du här i Silicon Valley? Jag jobbar som journalist och rapporterar härifrån. Bland annat skriver jag en hel del för Internet World. Var befinner vi oss just nu? Vi är på mitt frilanskontor där jag hyr in mig. Och här sitter en del entreprenörer som antingen hyr en fast plats eller har ett litet eget kontor. Eller så hyr man en flygande plats som jag gör. Och kontoret ligger i SoMa i San Francisco. SoMa står för South of Market och här sitter en hel del startup-företag. Vi är till exempel nära South Park som också är känd som entreprenörsparken. Och det har skett en förflyttning in till stan de senaste åren. Det är många startup-företag som etablerar sig här och Twitter sitter i stan och Singa sitter i stan och Google har ett kontor i stan. Och, ja, det är en förändring som har skett. Sen sitter ju såklart många entreprenörer ute i dalen också på olika ställen. Du träffar ju och intervjuar väldigt många entreprenörer. Vad kan man säga om entreprenörsklimatet här? Det är ett väldigt levande klimat. Det kommer ju entreprenörer hit från hela världen och vill testa sina idéer och söka lyckan. Det finns ju en visumproblematik när man kommer hit. Men idag så har faktiskt president Obama pratat om just det, om startup-visa-problematiken. Och att det ska bli lättare för entreprenörer att få visum. För många kommer hit och pluggar och vill sedan gå vidare med sina idéer och så. Igår till exempel så var jag träffade några studenter och entreprenörer på Stanford och där är det en väldigt levande entreprenörskultur där professorer jobbar tillsammans med studenter och startar bolag och det kommer en hel del innovationer ut därifrån. Och det finns ju flera trender som pågår samtidigt här i Silicon Valley. Det är ju dels då olika konsumenttjänster där finns en stark trend i collaborative consumption eller man kallar det också sharing economy. Airbnb har ju grundats här som hyr ut lägenhet där man hyr ut där privatpersoner hyr ut sina lägenheter och hus och häromdagen eller för några veckor sedan så intervjuade jag ett företag som heter Lyft som är en taxiliknande tjänst där privatpersoner använder sina bilar för att köra folk i stan och man ger donationer som betalning. Sånt pågår det en hel del här. Och det som är hett nu är också B2B-tjänster, mjukvara för B2B, så molntjänster, lagringstjänster. Det har till exempel startats en ny accelerator med ett antal startup-företag som har fått en sådan investering och ska utveckla sin verksamhet vidare inom B2B. Så det är en het trend som pågår här just nu. Vad pratas det annars om i Silicon Valley? Vilka är snackisarna? Ja, förutom att träffa och intervjua entreprenörer här så bevakar jag också vad de stora bolagen gör som Google och Facebook och Twitter och Apple. Och den här senaste veckan så har jag rapporterat om Twitters nya videoapp Vine. Det är en app där man kan spela upp till 6 sekunders video och göra GIF-animationer till exempel. Och den har ju fått rätt så mycket hype, säkert också för att det är Twitter. För det finns ju flera videoappar ute på marknaden sedan länge. Det Facebook gjorde när Twitter lanserade Vine var att direkt stänga av möjligheten för Vine-användare att hitta kontakter via sina Facebook-vänner. De stängde av den integrationen helt enkelt. Och det är ju någonting som har pågått här de senaste månaderna, där Twitter stänger av tjänster för att hitta kontakter via Twitter, där Facebook stänger av tjänster. Facebook stängde till exempel av walkie-talkie-appen Voxer för att man skulle kunna hitta kontakter via Facebook. För att de själva nu då har lanserat en egen app eller en egen funktion i sin app för röstmeddelanden. Och det här är ju också för att Twitter och Facebook till exempel vill hämta hem användarna till sig och de vill ju tjäna pengar i sitt nätverk liksom. Och sen har jag också rapporterat om Facebooks nya sökfunktion, Graph Search, som de har börjat rulla ut. Det är än så länge bara ett fåtal användare som har den funktionen. Och det har till exempel kommit en Tumblr-blogg där man kan se på skräckexempel på vad man kan söka på Graph Search. Där man har kopplat ihop folks arbetsgivare med om de är rasister. Det finns en hel del integritetsfrågor när det gäller Facebooks nya sökfunktion som diskuteras just nu. Det Facebook vill göra med den är väl att engagera användarna mer och lite komma ifrån det här med tidslinjen där innehållet försvinner, att man ska kunna visualisera all den data som finns på andra sätt och det kan också leda till att man skulle kunna tjäna mer pengar på riktad annonsering och så. Och det är ju några av de sakerna som har hänt den senaste veckan. Det händer ju saker här hela tiden.
Ja, då var vi tillbaka och vi har fått frågor på Twitter om man kan se oss live i mobilen, och det kan man faktiskt tyvärr inte göra än. Vi jobbar på att lösa det, men tyvärr så finns inte den möjligheten. Däremot så kan man se oss i efterhand både via mobilt och annat. Ja, och då är det väl snart dags för oss att avsluta, men först så ska vi bestämma oss för vad vi tycker har varit bra och dåligt sista tiden här i den digitala världen. Floppar och flippar. Floppar och flippar, precis. Flippar och floppar. Jag vill börja med en flipp. Nej, förlåt, jag vill börja med en flopp. Jag vill ta upp mitt röda kort. Och det är ju det vi pratade om i början. Alltså olika betallösningar för sms-betalning. Det är ju som att jag skulle behöva olika valutor för att handla på ICA eller Konsum. Så kan vi inte ha det. Det är bakvänt redan från början. Bestämt rätt kort. Nu får vi se hur det utvecklar sig, om konsumentkraften är tillräckligt stor för att vända på det där eller vad som händer. Min flopp, ett rött kort, ger jag till helt enkelt näthatet i brist på ett liksom mer specifikt ord. Men det känns som att den här debatten kommer återkomma igen, tyvärr. Jag är väldigt glad att vi pratar om det och att man lyfter de här frågorna kontinuerligt. Men det känns ändå som en stor flopp att vi inte kan liksom hitta bättre sätt att hantera de här sakerna. Ja, vi håller med. Men lite muntrare då, så ska jag säga att något som jag tror på, som även Miriam var inne i här på inslaget, är ju Vine och andra små roliga videotjänster. Twitters nya videotjänst. Ja, men inte bara Twitter, utan Nej. Det finns ju liknande som man kan använda också. Det är inte nödvändigtvis Vine. Men jag tänker att det här blir året när vi istället för att liksom ta bilder på våra barn och våra husdjur, så kommer vi göra små 6-sekunders giffar på dem. Mm. Det stämmer bra in med tema rörligt på årets webbdagen också. Det ligger i tiden. 2013 är det rörliga året. Mitt gröna kort ger jag till Bonnier tidskrifter. För att de verkar på något sätt ha lyft sig från bannerträsket och hittat en annonslösning, redesignat sina sajter. Och enligt de senaste beskeden då så har de ökat sin försäljning på sina tidskriftssajter med 160%. Och läsningen av artiklarna har också enligt deras egna uppgifter ökat med 140%. Så det verkar som att de har hittat en väg att både öka läsarupplevelsen och annonsörernas krav, så att säga. Eller så. Sen ska väl sägas att Bonnier tidskrift gjorde en ganska stor pitch mot sina annonsörer i samband med det här. Så det kan vara därför som försäljningen gått upp. Men tyder ändå på en bra trend. Och Fredrik Strömberg på Bonnier tidskrift, han säger att vi kan inte göra en produkt som bygger på att man klickar sig bort från den. Och det känns också som en bra tanke att ta med sig. Förstått hur det hänger ihop. Ja, men precis. Ja, då är vi snart klara. Den 20 februari så sänder vi nästa avsnitt av Studio webbdagarna. Den 6-7 mars är det dags för studio för webbdagarna i Stockholm. Fram till dess får ni gärna twittra på #studiowebbdagarna. Vi kommer hålla koll på det. Vi ses nästa gång. Tack och hej. Tack och hej.